Herzog Himmel at Jadum. Alt er sånn tid. Jeg har skjøret klart. Hei, det er Nisse. De ringer om Leilas begravning. Jo, og nå er det så at jeg behøver nog be dig at inte komma. Att inte jag skulle komma på Leilas begravning? Ja, för det var Leilas önskan. Att jag inte skulle komma? Nej, inte att inte just du skulle komma. Nej, inte han, det handlar inte om... Innan dig. Nej, det handlar det om dig. Nej, men snälla vän, det var inte så... Det har inte en massa folk, bara du och jag. Sista jag behöver det. Folk som gråter och beklagar sig. Jag tar del i sorgen. Du behöver inte vakta mig. Jag är inte någon patient på ditt sinnessjukhus. Hur kan det ta så länge att få en människa i jord? Behandlad, vit eller svart? Beklagar sorgen. Vad gör du själv? Bjuder in folk till begravning utan att ens fråga mig. Satans kärring. Men det är ju hennes mamma. Ja, och nu när inte Leila mer finns så behöver jag inte ha med henne att göra henne. När pappa din är ensam så tror han att han kan bete sig hur som helst. Och vad gjorde du för henne?